Konstnären Mats Åkerman som är verksam i Stockholm ställer ut i Karlstad för första gången. Samtliga oljemålningar som ingår i utställningen, som är döpt till Moderna tider, är motiv ur Mats Åkermans påhittade värld, den svagiska unionen. Det är en 50- och 60-tals inspirerad värld där Mats har skapat olika karaktärer, områden, kartor och till och med en egen tidning. Tavlorna i utställningen på Galleri Bergman formar tillsammans en berättelse om en man och en kvinna och deras resa från unionens huvudstad, Primaborgen, till den gula regionen. Lite grann som en klassisk road movie. Ja, det här är ju en specialtema i den här utställningen som handlar om ett par som åker omkring i en amerikansk bil. Och lite grann tanken var att mina bilder utspelar sig i en annan tid. Jag tyckte det var lite kul att kalla det för Moderna tider, också en liten koppling till Chaplins gamla film. Och så kan man också, om man var lite intellektuell, så kan man referera till Jean-Paul Sartre som gjorde en tidskrift som heter Le Temps Modern, som var väldigt många filosofer läste, existentialisterna på 50-talet, så det finns en koppling där också. Ja, det är väldigt mycket 50- och 60-tals känsla i de här bilderna. Ja, det stämmer. Det är ju mest det jag målar. Det är ju allt det här är egentligen en hittepåvärld som jag har ritat, som jag började redan som pojke. Och den fortsätter jag utveckla helt. Jag skriver två böcker och ritar kartor som beskriver den här världen och ger dess historia. Men bilderna utspelar sig först och främst på 50-60-talet, så det är den atmosfären jag vill skapa. Det är liksom, det har följt med dig hela livet det här, kan man säga. Ja, inte riktigt. Det var väl så här att när jag satt och ritade de här kartorna, jag var liten som pojke. Det finns en bild här som jag gjorde när jag var 11 år, som jag är inte till sal, men den är med här för att man ska kunna få lite inblick hur det började. Och det där höll jag på mycket med till puberteten, men sen var det andra saker som började locka då. Sen när jag gick på konstskola på 80-talet, då hade jag glömt bort det där lite. Jag tänkte, då ville jag göra konst så som man lär sig på konstskolor och sådär. Men det var väl ett prövande som hör till. Så det var först kanske när jag var 30-35 år som jag började gå tillbaka till den här världen. Jag kom att tänka på att jag kunde utveckla. Så jag började titta på mina gamla teckningar jag hade gjort då som pojke. Och så tänkte jag, det här kan jag faktiskt göra någonting av. Och det är fantastiskt att vi har ju ett ämne som jag hela tiden kan fördjupa mig i. Hur länge sedan var det? Ja, det var väl alltså när jag på 90-tal kan man väl säga. Det var då jag började med den här greppet. Jag målade abstrakt och testade massa olika sorters bilduttryck innan jag hamnade i det här, den här bildvärlden. Men nu har jag hållit på med det här nu i 20-25 år någonting. På vernissage här på Galleri Bergman. Vad säger besökarna till dig när de träffar dig? Det får många olika sorters frågor. Många undrar ju hur jag går till väga när jag gör bilderna. För eftersom de är ganska fotografiska i sitt utförande, så undrar de om jag har, vad jag har för förlager. Och då berättar jag ganska mycket om hur jag går till väga med att jag jobbar i Photoshop som jag förbereder mina bilder i. Men jag målar ju sen olja på duk. Det vill alla veta också. Hur tar du dig igenom en sån här tavla? Liksom? Hur börjar det?
Och det börjar oftast att jag sitter framför datorn och letar uppslag. Och då kan det ju vara att jag hittar bilder från nätet, bilder som jag fotograferat själv, filmer som jag sitter på som jag skärmdumpar av, det är böcker och andra inspirationskällor. Så mixar jag ihop det här till en bild i Photoshop som jag sen skriver ut på min skrivare, som jag sen använder mig av som en slags skiss, kan man säga, till den kommande målningen då. Så du lägger till och drar ifrån olika inspirationsbilder? Ja, så kan man väl säga. Det är ganska mycket jobb i datorn när jag sitter och klipper ihop det här. Så det tar ganska lång tid det där. Sen när själva målandet, det tar ju också en lång tid. Sen gör jag väl så att jag sällan målar en målning i taget. Jag har ofta flera målningar på gång samtidigt. Så att det är en process som pågår under en längre period. Jag känner igen en hel del grejer från Italien och sådär i dina målningar. Ja, alltså, många säger ju det att de vill ju gärna se var det är någonstans. Men eftersom det här är en hittepåvärld så säger jag att titta på mina kartor som jag har gjort i mina böcker. Och de finns några kartor här på vägen också. Men självklart är det naturligtvis att det är vissa miljöer som har inspirerat mig. Och det kan vara Italien, Medelhavet har vi rätt mycket där inne i det andra rummet. Men det är även Paris och det är London och det är New York och det är Stockholm och det är Berlin och kanske Karlstad också. Det kanske kommer framöver.